Nu reser jag till söderns land, till varm och solig strand. Jag surfar nu. Svensk retorik. Vågorna som tar mig in till land. Där flickorna de dansar. Vad en bra bok. Eller ska vi läsa om pirater? Nej. Har du snott min bil? Va? Har du snott den? Va? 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 Har du snott min bil? Okej, se till den. Jag filmar. Nu ska du hamna så jag håller i dig som man gör med sin grupp på kvällavsnappen. Nej, du får tro. En 360. Fick du med det? Ja. Sen kan man också säga hur man har jobbat och tagit fram det man säger. Då har man en bit av Erik, du kan kolla på mig 190 centimeter framgång. Lidsing är i gruppen mycket hetare än Anton är så trött på folk som tror för mycket om sig själva och på alla jävla människor som